Polisen är ju några som barn som ser, hör och känner till våld i hemmet möter. Det kan kännas läskigt och obehagligt och det är viktigt att det går rätt till. Jag skulle nog aldrig öppnat upp mig för någon om det inte vore för barnutredaren på polisstationen som förhörde mig. Hon ställde alla de rätta frågorna och kändes alldeles för avlägsen för mig att inte kunna lita på. Välkomna till ett nytt avsnitt av min story. Nu har det gått en tid sedan den här nya lagen, barnfridslagen, började gälla och vi är nyfikna på vilka resultat som den här lagen har gett. Vi ska träffa två poliser, de heter Hilda och Marcus och de kommer att berätta mer om hur polisens arbete har påverkats av den här nya lagen. Vem är du, vad jobbar du med och varför tycker du att de här frågorna är viktiga? Jag heter Hilda Ramsten. Jag är polis och jag har jobbat med barnutredningar och barnförhör i 10 år, lite mer. Jag har jobbat som förundersökningsledare på barngrupp och jobbar också med att utbilda nya barnförhörsledare. Och det är kopplat till det här nya barnfridsbrottet att vi behöver fler förhörsledare därför att det blir fler förhör. Mycket bra. Marcus Antonsson heter jag. Och jag är vanligtvis gruppchef för en utredningsrotel för brott i nära relation. Men nu så är jag utlånad till ett projekt som heter Igor. Och det är återfallsförebyggande och agerande mot mäns våld mot kvinnor. Hur har barnfridslagen påverkat ert arbete? Jo, men jag skulle säga att för det första så är det ju bra att den här ändringen har kommit till. Att de blir ett rättssubjekt, att de blir målsägare. För det är väldigt allvarligt att bevittna våld mellan närstående. Och den otryggheten som det för med sig. Så att det är ett steg i rätt riktning. Och det är klart att det är viktigt att kunna berätta för barnen att det här du har varit med om nu, det är ett brott. Och vi kommer misstänka din mamma eller pappa för brott. Och det är klart det är jobbigt för barnet att höra det. Men samtidigt är det viktigt att de får upprättelse. Ja, och jag tänker det får konsekvenser i många olika led och väldigt goda konsekvenser. Jag tycker att det här är fantastiskt, som vi har väntat. Om vi tänker att förut, ett tillfälle när en pappa slår mamma, en misshandel, det är liksom ett brott. Nu, om det är pappa slår mamma ett brott och så är det 3 barn som har bevittnat, då har åklagaren plötsligt 4 brott framför sig istället för 1. Och det kan liksom göra att det väger över. När man ska ta det här beslutet, ska den här personen vara fortsatt frihetsberövad. Sen tror jag också en positiv konsekvens av det är att patrullen ute på plats, alltså vi poliser på plats, ser barnen på ett tydligare sätt skulle jag säga. För nu vet man om att det här brottet. Och då letar man efter barnen och söker upp barnen i den här lägenheten eller huset på ett annat sätt. Jag vet när jag började som polis för ganska länge sedan så vi vågade knappt prata med barnen för det var misshandel ett barnförhör, det ska vara speciell utbildning för det och sådär. Men det är ju helt fel. Man kan ju alltid fråga barnen hur de mår, är det något som har hänt, är det någon som har gjort det illa på plats. Man ser barnen. Så det har blivit en förändring tycker jag positivt att vi faktiskt ser barnen mer och att de känner sig sedda av oss. Jag tror det är jätteviktigt. Hur har då den här lagen påverkat alla barn som lever med våld i hemmet? Sedan den 1 juli till och med den sista november 2021 så har 2203 anmälningar om barnfridsbrott inkommit från hela landet. Av dessa så har 195 lett till åtal, det vill säga att de har prövats av en domstol. Och av dessa så har 48 lett till fällande domar. Men av de här 195 åtalen så finns det fortfarande 100 rättsprocesser som vi inte vet hur det har gått i. Som alltså antingen kan ha blivit fällande eller friande. Jag kan säga att jag har suttit i många barnförhör där det är ett barn som själv är utsatt och har bevittnat hur pappa slår mamma och syskon. Så är det ganska vanligt att det var det som kom spontant först. När man säger att men jag vet att det var en patrull hemma hos dig i lördags. Berätta vad som hade hänt. Då kommer det berättelser om vad som hände med mamma. Vad pappa gjorde med mamma. Vad pappa gjorde med min lilla syster. Och jag tror att det bottnar i det som du sa. Att det är lika illa och det kan ibland vara värre att se någon annan vara utsatt för våld än att vara det själv.
Så som det var förut så blir det så, då, för mig då, så här, då får jag sitta och lyssna på det. Men jag får inte ställa följdfrågor, jag får inte visa intresse för det som barnet helst vill berätta om. Utan då blir det så här, men nu ska vi prata om vad som har hänt med dig. Och nu är det ju helt annorlunda. Nu kan vi utgå från det som barnet också har sett, inte bara varit utsatt för. Så det är en jätteviktig skillnad.